Folkkära skådespelerskan död, Inga Landgren blev 95 år. Under måndagsförmiddagen somnade Inga Landgren in. Skådespelerskan är främst känd för sin roll i Ingmar Bergmans regidebut. Hon blev 95 år gammal. Inga Landgren gjorde sin scendebut 1943 på Blanchteatern i en uppsättning av Tjechovs Körsbärsträdgården. Detta efter att hon hade studerat vid Kalle Flygares teaterskola i Stockholm. Där började hennes framstående karriär och Inga är för många mest känd för sin roll i Ingmar Bergmans regidebut Kris 1946 och som riddarens hustru i Det sjunde inseglet 1957. På senare år syntes hon i serier som Skärgårdsdoktorn, En underbar jävla jul och Groteskos sju underverk. Under måndagsförmiddagen somnade den folkkära skådespelerskan in, något som hennes familj själv meddelar på sociala medier. Hon blev 95 år gammal. Var tidigare gift med teaterdirektören Nils Poppe. Inga föddes den 6 augusti 1927 och under sin karriär har hon fått motta många fina priser och utmärkelser. 1972 tilldelades skådespelerskan Teaterförbundets Wilhelm Moberg-stipendium och långt senare i karriären Svenska Filminstitutets hedersguldbagge 2012. Inga var tidigare gift med skådespelaren och teaterdirektören Nils Poppe som gick bort 2000. Paret som skilde sig efter 10 års äktenskap 1959 fick tillsammans barnen Anja och Dan. Inga blev senare tillsammans med Roger Björnstjerna 1982. De var sambor fram till hans död 2006.